Buenas tardes, mujeres y muchachos. Han hörde jag spela blockflöjt. Och när jag var liten spelade jag ganska mycket blockflöjt. Och jag övade några timmar om dagen och så där. Och sen en dag, min pappa, ni kan se här på en bild bakom mig. Han kom in, han heter Ernesto. Han är inte här idag, han inte finns med faktiskt. Han är uppe i himmel. Han, och det är därför också, kanske undrar varför har jag slips. Att det är lite för att visa respekt för honom. Han kom in till min rum i alla fall. Jag satt och spelade El Toro, en liten sång på blockflöjt. Och han kom in och tog bort min blockflöjt, ganska bestämt. Och sen han tog tag i mina armar och sedermera i mina fingrar och händer. Och han vet dem. Han tog en vett. Och sen han lämnade mig i stick. Han gick därifrån. Och jag anade lite grann att han tyckte inte om att jag hade spelat på den här blockflöjt. Och några veckor senare han skrev in mig på Universidad de Economía de Local Ciudad. Det är väldigt bra skola faktiskt. Att man kan lära sig en hel del om debit och kredit och sådant vidare ekonomi. Och ändå, det hände någonting fruktansvärt. Min pappa fick en hjärnblödning. En så kallad hjärnblödning. En så kallad stroke. Eller kallar det vad vill du. Och det var då jag fick sitta bredvid min pappa. Han tog tag mig i min hand. Han talade lite osammanhängande hit och dit. Man fattade ingenting. Han tittade ner på mig. Tog tag i min hand. Och sa, det är din fjäll. Det går inte en enda dag. Sen här gången. Så när jag inte tänker på det där. Han sa till mig. Han sa det där. Att det var min fel. Vad hade jag gjort? Och sen. Jag kommer på. Jag tänker tillbaka lite grann. Och jag kommer på vad det var. Att det var att jag hade spelat blockflöjt. Att jag hade spelat blockflöjt för mycket. Så när det gäller indian. Eller någon form av brottsling. Jag hade spelat sån en. Fjantade mig och transade och spelade blockflöjt varenda dag. Och då hade min farsa blivit irriterad eller någonting. Och det är inte så roligt va? Att dras med en sån som så. Så. Nu jag förstår vad han ville ha sagt med det. Han hade rätt. Det när du ska spela musik, det är inte bara. Det får inte hålla på att fjanta så. Att du måste tjäna pengar också. Du måste tänka på framtid. Du måste tänka på struktur. Och försöka få till all det där ordning och reda och kanske lite ekonomi på det hela.